Fan, vilka schyssta tuttar på den bruden. Ja. Eller skulle man inte ha något emot att leka lite nakenlek med? Eller? Jag har blivit bög. Ja? Jag har gått och blivit bög. Ja, jag hörde vad du sa, men vad fan menar du med det? Jo, jag menar det att jag skulle hellre leka nakenlek med dig än till exempel med henne där. Med mig? Vad fan, är du bög eller? Jo, jag sa ju precis det. Alltså kanske inte just med dig, men jag känner bara liksom att jag pallar inte med alla brudar längre. De är så jävla gnälliga och allt tjat och jävla. De är så jävla svåra att få med sig hem. Jag får aldrig ligga. Men tänk då om man börjar sätta på killar istället. Alltså bögar. Jag menar, det är bara att gå ut på stan och leta upp en bög och säga hej. Ska vi knulla? Ja, för fan. Kommer han ju säga. Fan, är kille och kåt och bög. Det är nice. Men vadå, vad fan, är du seriös? Nej. Men tänder du på killar? Jag menar, det är en jävla skillnad, det vet du väl? Man kan ju släcka också. Jag känner bara att det är det mest praktiska och logiska valet för mig i alla fall. Så du blir bög på grund av lathet? Precis. Som jag kan säga. Jag tycker fan det är mer manligare också. Jag menar, det är ju fan rätt bögigt egentligen att hålla på och fjäska och dansa med brudarna bara för att få ligga lite. Men för fan, bögigare att ligga med killar? Nej, det är det väl fan inte. Jag tycker inte det. Det känns liksom mer softare. Manligare framförallt, två män. Manligt. Men då, så du är typ upphetsad av mig nu, eller? Ja, det är jag. Ronja, vad är det för fel på mig? Nu är spinkig. Spinkig? Jag vill för fan inte spinkig. Jag tränar på gym 3 gånger i veckan. Jo. Det gör du. Duktigt. Mycket bra. Men nu när jag har blivit bög och allt. Ja, men då vill man ju ha lite krav. Jag menar, innan när jag låg med tjejer, då hade jag inga krav alls. För det går ju inte. Jag menar, nu kan man ju välja av raka, då vill man ju ha lite krav. Inga spinkiga killar för mig. Fuck off. Ja, precis. Jag menar, han där. Han, till exempel. Han skulle man kunna leka lite nakenlek med. Mm.